Hej allihopa, nu är Dogge tillbaka med en ny video. Och idag blir det en sån här video, jag har gjort det här typ 4-3 gånger nu. Jag visar min nya hårstil, fast jag får fortfarande samma hårstil, fast det är kortare. Nu ska ni få se det. Hej! Jag har klippt mig. Där ser ni det. Och jag är tillbaka med en ny video på kanalen också. Och nu är YouTube vecka dag 2. Så det är bra. Ja, och jag är nöjd. Så att nu kan man ta på sig något lättare som jag sagt om tidigare gånger. Ja, så ni vet det. Och ni får se bakom. Jag hoppas ni kan se det. Hoppas ni fick se det. Ja, jag hoppas det. Ja. Men det var den här videon. Jag vill bara göra det här lite snabbt. För att, ja. Bara för att visa att jag har klippt mig. Så hörs vi i nästa video. Gilla och kommentera på mig. Ses imorgon i dag 3. Hej då.